Min nya favoritanimering i PowerPoint är egentligen inte en animering, utan det är en bildövergång. Den kan till exempel användas för att visa grupperingar och ordning, eller för att visa i en figur hur de olika delarna hänger samman med varandra. Du hittar den här bildövergången genom att markera en av bilderna i din presentation och gå in på övergångar. Och här hittar du morfning. Och vad den gör, det är helt enkelt att den jämför den bild där du har lagt på morfning med den bild som kommer före. Och så försöker den göra en så bra övergång som möjligt mellan dem. Och då blir det väldigt ofta en animering av det. Det är inte speciellt mycket inställningar. Det finns några effektalternativ och det går att ställa in hur lång tid övergången ska gå. Jag ska ta och visa från ax till kaka hur jag gör. Oftast är det enklast att utgå från en bild som är så som jag vill att resultatet ska bli. Och så duplicerar jag den bilden. Och sen går jag till bilden som ska vara utgångsläge och gör den så som jag vill att den ska se ut innan animeringen har skett. Och här kan jag ju till exempel vrida och flytta runt lite bokstäver. Sådär till exempel. Och sen går jag till bilden som är målet och så klickar jag på morfning. Och om jag vill kan jag ändra här uppe till en annan tid för varaktigheten. Och sen kan jag förhandsgranska för att se hur det blev. Det ser ju bra ut. Det finns en del andra nya övergångar som du hittar genom att klicka på neråtpilen här. Och kom alltså ihåg att när det gäller övergångar så ska du markera den bilden som du så att säga vill komma till via övergången. Och sen är det bara att leka loss. Ha så kul!